arriver, je peux m'asseoir. Et au revoir, mais je ne vois pas tes rapports. God kväll, vänster välkommen ombord på det här tåget mot Stockholm City, Nynäshamn. Vind, vatten och snö, grön körsnad. Vi hoppas att vi får grönt alldeles strax så att vi kan börja åka. Thank you.
$2,000 for the order. Yes.
Nästa, Upplands Väsby. Byte till pendeltåg mot Arlanda och Uppsala. Thank you.
Sollentuna. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av.
byte till tvärbanan. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Byte till övriga pendeltågslinjer och tunnelbana. Thank you.
Vi fortsätter där mot Stockholm City, Nynäshamn. Mot Stockholm City, Nynäshamn. Linje 42 X mot Nynäshamn, avgår från spår 2. Stannar ej vid Tromsö, Skogås, Jord. Dörrarna stängs. Då ser vi framme på Stockholm City. Här på Stockholm City så kliver du av på Kina Tokisfärre. Vi fortsätter sedan vidare mot Västerhavningen, Nynäshamn. Thank you.
alla läggklockor på knästorpet. Thank you.
bilder man behöver. Taxi, everyone, if the bathroom is yours.